Frankrike har i egenskap av ordförande i FNs säkerhetsråd under den här månaden nu informerat oss tidigare idag att Ryssland har begärt ett möte om Nord Stream-läckorna. Och det här mötet planeras till fredag kväll svensk tid. Det är alla rådsmedlemmar i FNs säkerhetsråd har rätt att begära ett sånt här möte. Man hanterar ju frågor om allmän fred och säkerhet. Vi kommer att tillsammans med Danmark delge FNs säkerhetsråds medlemmar information i frågan inför det här mötet. För det är viktigt att det blir ett faktabaserad diskussion för att då bringa klarhet i vad som har hänt. Och igår kunde ju både jag och min danska kollega Mette Frederiksen berätta att vi gör båda bedömningen att det här troligen rör sig om en medveten handling. Alltså det handlar om ett sabotage. Också viktigt att understryka som jag gjorde igår att detta sker ju i den ekonomiska zon som är internationellt vatten. Men det är den svenska ekonomiska zonen som innebär också att Sverige har en del exklusiva rättigheter inom en ekonomisk zon. Det är ju inte ett direkt angrepp på Sverige. Samtidigt ser vi naturligtvis också andra länder väldigt allvarligt på den här situationen. Därför att de här detonationerna måste ses i ljuset av det säkerhetspolitiska läget.